Inledningen på det här var inte så, det brukar vara mycket mer som det blev sen då. Mer formellt. Ja, liksom, folk står upp och alltid representerar och visst ett och annat skämt och sådär, men inte sådär försök till löst och ledigt som... Here we're looking at how industry can adopt sensor network technology. Sensor networks are distributed systems composed of these small embedded devices that are able to sense from the environment. And the problem we are tackling here is how to enable the use of this technology into industry settings. And here we are demonstrating the first prototype, essentially. The scenario we're considering is on-demand ventilation in buildings. People may instrument buildings with sensors of different types, temperature, humidity, and actuators, for instance, to control the ventilation, and integrate that into a business process that governs how rooms are booked for meetings and so on. Det här är en demo som ska beskriva lite hur man kan använda GPS-data på tåg för att förbättra då, beräkning av förväntade ankomsttider. Och så ska kunna användas av Trafikverket för att bättre kunna planera trafiken i operativ drift. Då. De här strutarna, de gröna strutarna, det är 99-procentiga tidsintervall för tågen som man har använt, som man fått genom att statistiskt analysera historiska data från tåg, hur de rör sig tidigare. Maskinen lär sig. Just det, man lär sig hur lång tid det tar att köra med olika punkter. Yeah, okay, so what I'm going to talk about is shunting. And shunting is when you essentially, you got incoming trains, push them over a hump, and they want to sort them depending on your outgoing train. So we've got this yard here, all the incoming trains coming to those tracks. You've got a little hump, we push them over, and they sort them onto these classification tracks, and then they used to depart on the departure yard. And normally what your problem is that you don't have enough classification tracks for all your outgoing trains, so you need to use what we call mixing tracks, which is where you put all the cars that you cannot deal with right now, and then you have to pull them back up again on the hump and roll them down again. And that is obviously work that you'd rather not do because it tears a lot, and it's essentially, if you could avoid it, that'd be good. So what we made is an optimizing planning tool that tries to minimize the number of cars that you send to the mixing track. So here you've got the arrival yard, the classification yard, and the departure yard, and this is all the cars that we send to a mixing track. So we try to minimize them. Hela kilometerfiguren kan man säga. Det här är projektioner i olika ledder som är intressant. Men börjar bli svettig. Men till exempel då, det här använder vi ju för att... Men då ser man rörelsemönstret i... Ja, och det här använder vi egentligen bara för klassificering då, så det här är ingen produkt, det är bara bakgrunden då. Så då ser man att till exempel då, för olika tekniker så får vi olika mönster då. Så det här är diagonal, det här är alltså stakning med frånskjut, här har vi skate, det är så här växel 2, växel 3. Och vad vi gör då, det är att vi vill, när du har varit ute och åkt, då kan du se exakt att jag började med 7 stycken diagonaltag. Och sen gjorde jag 55 stakning, så gick jag 10 stakning med frånskjut. Så du får ett spår. Och det kan man ju säga, ja, det kan ju vara intressant. Men det visar sig ju, vilken växel ska jag köra på? Vad kan jag lära mig från hur du kör? Och så kan jag jämföra hur jag kör. Och så kan man säga, du gjorde så. Är det smartare ur liksom att komma i mål? Så att du utvecklar din strategiska förmåga då. Och där ser man ju jättetydligt till exempel i världscupen att en del åkare, de är så här hängåkare. Men det där att vara hängåkare handlar inte om att man bara ser någon i nacken att man kan köra, utan det är att man stjäl strategi. Jag kör precis som du gör. Nu går du över och kör diagonal, det kör jag också. Och nu stakar du, då stakar jag också. Men kör jag själv, då måste jag ta alla de besluten själv. Och har jag inte lärt mig, har jag inte den där åkintelligensen då liksom medfödd eller sådär, så det är svårt att träna upp. Det här är ett sätt att träna. Du kan göra det intellektuellt. Vi kan köra, bara jämföra. Och sen får du... Här är en tanke som kom från oss, men då kontaktade vi
de ledande skidforskarna och landslaget i Sverige på en gång. Så vi har utvecklat tillsammans med, kan man säga, elitåkare och elittränare och forskare inom skidor. Cool. Så det är verkligen ett tvärvetenskapligt projekt. Det vi Det här handlar om hur man ska förhindra någon som har brutit sig in i en server från att ta kontroll över datorn. Om man har brutit sig in i en dator så är det första man försöker göra är att ladda ner egna program som kan bryta mot säkerhetsreglerna där. Det här är en lösning hur man kan få operativsystem att förhindra att köra program som den inte känner igen. Även operativsystem som inte är byggda för det. Det löser vi genom att vi har en hypervisor, ett program som kör under själva operativsystemet, som upptäcker när datorn försöker ladda in ett program. Då tar den här hypervisorn kontroll över operativsystemet, tvingar operativsystemet att ladda in filen och undersöker den genom att beräkna en checksumma, en kontrollsumma på programmet. Om inte hypervisorn känner igen den här kontrollsumman så manipulerar den OS:et att förbjuda att det här laddas in. Så även om OS:et inte har kontroll, inte är förberett för att göra den här kontrollen, så kan hypervisorn tvinga OS:et att göra det omöjligt att ladda in program som en hacker har försökt att stoppa dit. En hypervisor gör att det skapas en låtsasdator. Operativsystemet tror att det kör i en helt vanlig dator när det egentligen kör i en mjukvarumiljö som kontrolleras av det här hypervisor-programmet. Det är en ordlek på supervisor, men den övervakar ännu utanför operativsystemet. Okay. When you normally in embedded system you have a CPU running couple of say real-time tasks running on this, and inside an real-time operating system. In this case we have a multiple number of a couple of different operating systems running on the same hardware, which is actually not extremely powerful but quite interesting hardware. We are running a couple of different tasks in different operating systems with different security properties, and then we use the hypervisor to enforce different security rules. So some of them are not allowed to talk to the internet, some of them are not allowed to use the hardware, different types of different components in the hardware. Det var i samarbete med SICS Saami och Tannax, som är ett företag som är startat av två av renskötarna i Saamibyn. Så vi gjorde det. Vad var det för ett behov de kände då? Ja, framförallt så är ju behovet att de vill kunna tillbringa så mycket tid som möjligt uppe på fjället. Men eftersom i dagens samhälle så i stort sett alla renskötare har även andra typer av inkomster, och de lever ett liv i en vanlig stad också, och de har ofta affärskontakter och sånt. Barnen vill kunna få kommunicera med sina vänner och med skola och sånt, så att helt enkelt en möjlighet att kunna sköta sina kommunikationsbehov även när man befinner sig uppe på fjället. So here in this small corridor we have four projects. We are working on IoT security, Internet of Things security, and in this demonstration and posters we want to see that whether we can use today's internet technologies like DTLS, TLS, HTTP, CoAP, which is used in typical internet. Can we use them for sensor networks or Internet of Things, so to say? And we demonstrate and we work on these technologies so that we can use these security protocols which are used and designed for internet in this SICS low pan, so to say, setup for Internet of Things. And I work on security, and we have four projects here. In one of the project we are working on DTLS, which is datagram transport layer security, and we are actually extending CoAP protocol, and CoAP is constrained application protocol, and in this protocol we try to implement a lightweight variant of DTLS for CoAP. And then we have the next demo here, where
there we actually use TLS. TLS is a transport layer security, which is mostly used today in internet for like between web browsers and everything. And then we have intrusion detection system. And the next, where if we have other security solutions, still the attackers are able to disrupt the traffic. For that, we need a network-wide intrusion detection system. And one of the demos is about how can we protect the future Internet of Things against these intrusion attempts. And at the end, we have another demo where we have a security at the IP layer, and where we want to secure IPv6 with an IPsec, but not for the typical Internet, but for 6 low bands. And in these 4 demos, we collectively, the main theme and the main aim is to secure the future Internet of Things with state-of-the-art standard protocols. We have a lot of information about how very small, inexpensive batteries, so things like coin cells, discharge. People study, say, electric vehicles quite a lot because that's the fuel gauge in your electric car, or how much time you have remaining on your laptop. But for the Internet of Things and for sensors where you're going to use very small, inexpensive batteries, you can't recharge them. People don't really know a lot about how to discharge them in a very nice way. A lot of the work people do kind of assumes that it's very linear sort of behavior. That means that you look at your battery and it says it has 2,000 milliamp hours of capacity. You look at the operations you're doing, you say, oh, I'm going to transmit some data. You look at your data sheet and it says, oh, that takes 17 milliamps. You say, well, I'm going to use 17 milliamps for so many milliseconds, and you subtract that from your battery capacity. And it turns out there's a lot of it's a complicated electrochemical system, a lot going on in a battery. And the battery will relax, which means that a pulse discharge will actually be much more friendly to the battery because it will start to recover some of its charge as you pulse discharge. So what you can see in this place, you have a pulse drawing from the battery. The voltage across the battery drops and then recovers. So that a pulse discharge can be more friendly to a battery. Yeah. Also, a high current drain is less friendly than a lower current drain over a long time. And in fact, an extremely high current drain can cause something called fragmentation in a battery. You can get microscopic holes in the battery, and that increases the resistance, makes it very hard to drain the battery. So you can see here, we have nonlinear behaviors over time. As you have higher, so you have a very low discharge current, 1 milliamp here, 10 milliamps here. So what you can see is that it's much, much harder on the battery to drain it at a high rate. And so for some of these devices, we don't really have a good sense of how to design them in a way that's battery friendly and can kind of take advantage of these effects. We don't know how important these effects are. And that's a really interesting open question. We just don't know how important it is to look at these things. We know they exist, we just don't know the practical impact. So that's why we're doing all these measurements, trying to find out what's going on. And then we'll try to build some models that will help us design systems that can operate in ways that are more battery friendly. For example, we can compress up all of the operations at once, do a lot at once, and then let the battery rest as long as possible. That might be more efficient. We don't know. Or we might say, let's do a little bit now, a little bit now, a little bit now, a little bit now, do less, but do it more frequently. It might turn out that that's a better way to design things. But we just don't know, and that's why we're doing some of these measurements. And then we'll go on to try to design some systems that last longer, don't need to have their batteries changed or something. Today we are showing our security solution from Ericsson and also SICS. We're trying to integrate these two solutions to our mobile application, and then our application is a mobile social network. So what we are trying to do is that normally when they log into an application, they need to input username and password. Sometimes the password can be difficult to remember if you want to have a secure protection for your data. So then you normally set very complicated password. But then in our case, we built a mobile application without asking user password. We authenticate user through the SIM card. So basically, this idea is that user only need to enter the username, and then they can log in to their account. Vad är det du visar för? Så jag visar
Health. Det är en mobilapplikation där man mäter kroppslig data och den datan överförs sen till en mobilapplikation. Och i mobilapplikationen så kan man då se vad som händer i kroppen och kunna lära sig förstå kroppslig data. Ja. Men du har sensorer på kroppen? Så jag har sensorer på kroppen. Jag har 3 olika sensorer. En som mäter hur mycket jag rör på mig, en accelerometer. En som mäter puls, en ECG-mätare. Och en galvanic skin response. Den mäter hudkonduktions. Så man kan säga att det är som om ni någonsin har sett en lögndetektor. Den mäter hur mycket man svettas och hur man reagerar då. Kunna se om man ljuger eller inte. Så den här mäter både fysiska reaktioner, om du är varm eller kall eller om du har sprungit, men också emotionella reaktioner. Så om du är upphetsad eller nervös eller om du tycker att någonting är roligt, så kan man se det får det utslag i det här måttet. Det är egentligen en workshop som vi har gjort tillsammans med Philips Research och Holst Technology. Som handlar om delande av biodata. Ja, så för att kunna utveckla någon service eller tjänst eller någonting, så tycker vi att man måste uppleva det kroppsligt själv också. Så om vi till exempel ska dela upplevelser och sen dela biofeedbackdata, så måste vi arbeta med det här på ett kroppsligt sätt. Och ett sätt är att vara ute i naturen som en miljö som är väldigt, vad ska man säga, dynamisk. Också för att få en gemensam upplevelse. För sitter vi tillsammans med de här människorna i ett mötesrum, så är det svårt att dela kroppsliga upplevelser eller förstå vad det är man ska dela för någonting. Man sitter på sin rumpa på en stol. Så istället tar vi ut de här människorna den här gången i naturen och får en delad upplevelse. Där vi också har burit biosensorer och gjort de här människorna att göra lite saker som de tycker är trevligt och härligt, men också sånt som de kanske är obekväma med. Och vi tar med oss de här människorna ut i naturen för att provocera fram både negativa och positiva känslor. Att det är trevligt eller att de blir lite obekväma i situationen. Men vad är det för sammanhang ni vill åstadkomma det här? Det är ju i det sammanhanget. Till exempel, vårt system Effective Health, det är ju byggt för att man ska ha biofeedback, för att man ska kunna analysera sina egna reaktioner, fysiska eller kroppsliga reaktioner på vardagshändelser. Det är ju ganska viktigt att man kan dela sina upplevelser med andra, för på så sätt skapar det mervärde och mer mening. Vi som utvecklar sådana system måste skapa empati för det här och förståelse för hur känns det att dela om jag går en promenad med någon jag inte alls känner i skogen helt själva, en stig som någon har snitslat upp. Och hon har ett biofeedback-system på sig och jag får titta på det. Hur känns det för dig? Det kanske är väldigt obehagligt, det kanske man inte alls förstår när man sitter. Kanske känns mer som övervakning. We are demonstrating a new type of lock. It's a contactless interface lock, which can be used together with a mobile phone or with a smart card. The nice thing about this lock is that you don't need to have any kind of network connection from the lock. All the decisions are made by the lock itself. So we can use a smart card to open the lock. So we wake up the lock. It's running. We can. Now the lock is locked. Okay. It goes to sleep again in order to save battery power. So if we want to unlock it again, we do exactly the same. Wake it up and unlock. Okay. Extremely.